Hej. Jag har fått många tips om att videoblogga mycket. Och, så jag försöker göra det ganska ofta. Men jag ser det som en knapp där. Om ni har något opinion så är det min katt. Rosa. Nej. Nu kommer jag för ett tag sedan hem till skolan för 20 minuter sedan kanske. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra när jag är jättetrött. Så jag ska väl fortsätta faktiskt titta på en film eller plugga lite. Och sånt. Dricka och äta för jag är jättehungrig. Eftersom det var jätteäckligt mat i skolan. Eller skolmat är ju som det är. Sen efter jag ätit och pluggat lite så vilat så ska jag så ska jag träna. Och sen vet jag inte vad som händer. Men ikväll ska jag i alla fall vara hemma. Ja.